they say I'm dumb, but what they don't know, it's where I've been and who I am, all the ways I've grown. Blood and the sweat, tears and regret, made me hard as stone. On my own, on my own. Put the work in, yeah, I earned it. It's my destiny. Ja, men då var det dags att prova lite harjakt. Ska vi jaga har hemma runt byn. Flyttade hit 2001. Jag har aldrig sett att de jagar har. Så han bör ju vara många har. Nej, det har jag sagt inte. Men det är ett litet gäng. Jag testar så om vi kan få fatt på någon hare. Har vi tur så skjuter vi en eller två. Blåser som tusan. Igår regnade hela dagen så det är blött. Så vi ger det ett försök, så ser vi vad som händer. De vill alltid på det hållet. Ja, men det var ju bra för skottstatistiken. Ja, precis. Ett skott, en har. Vad snyggt! Det är en rejäl hare. Vad fan, det var man satt långt bort och hämtade. Ja. Jag såg inte vad fan hon hittade. På då Magnus, så går du 5 meter hit om gränsen sen. Kom du hit lite Mange? Ja! Ja, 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 ja!
Dåligt skytte kompenseras av en bra hund. Jag tror jag hade en... Ja. Det såg du. Att ja, men jag såg höger framben, tyckte jag. Så... Det syns på dig. Ja. Ja, men så kan det gå. Dåligt skytte kompenseras med en bra hund. Och det var väl ungefär vad vi fick se nu. Så har vi gått första vändan på det stora fältet vi ska gå. Och vi ska ju gå, ja men det blir nog 3-4 vändor här. Så nu har vi ställt ut och går vi en ny runda. Får vi se om vi hittar fler av. Det är fantastiskt roligt. Enkelt och kul. Och bra hund har vi med oss. Hela leverera.